Har du aldrig träffat en svart människa som känns skitsvensk? Man vet liksom att den här personen inte är svensk egentligen eftersom de har svart hudfärg. De kommer från ett annat land egentligen. Men det känns som att prata med en svensk. Det känns inte som att du pratar med 50 Cent eller Antugo. Det känns som att du pratar med någon ljuvlig mammaknullare som heter Anders. Martin. Sven. Lugn och vältalig, inget överdrivet på något sätt. Du vet precis vad fan jag menar. Du har också träffat svarta människor som har varit liksom, wow, jag tänker inte på din hudfärg överhuvudtaget. Och det får mig att tänka att svenskhet har inte endast med ursprung att göra. Det har att göra med ett sätt att vara på. Och svarta människor kan visst vara svenska. För svarta människor kan vara assimilerade precis som vilken utlänning som helst. Men att vara svensk är inte någonting man kan känna sig som. Det räcker inte med att tycka att man är det bara för att man har blivit medborgare någonstans. Om du kommer från Afghanistan och har en jävla handduk på huvudet och en koran i handen och snackar om vad som är haram eller inte, så är du inte svensk för fem jävla öre, och det är bara så enkelt. Jag vill passa in i Sverige! Det är som att jag skulle gå till ett Hells Angels-möte i en ballerinadräkt och inte gilla motorcyklar och sen säga "Come on, jag får vara med här!" Det hade inte funkat, av väldigt god anledning. Om man vill passa in i en grupp så får man faktiskt ha saker gemensamt med den gruppen också för att kunna känna tillhörighet, kulturell tillhörighet. Det räcker inte med att bara befinna sig på samma område mark. Och det spelar ingen roll hur du känner dig ifall du är så långt ifrån assimilerad som man bara kan komma. Du kan känna dig som en apelsin också, men det betyder inte att du är en frukt. Så jag känner mig som argumentet funkar inte riktigt ifall du frågar mig. Allting är inte svenskt. Det är lite det som är hela poängen med begreppet mångkultur. Mångkultur. Flera olika kulturer. Per definition så kan inte alla de här kulturerna vara svenska, just eftersom det är annorlunda kulturer. Och därför så är det inte vad som helst svenskt. Kebab är en maträtt som är en integrerad del i det svenska samhället, men är den svensk? Nej, det är den inte. Är det en bra sak eller en dålig sak? Varken eller. Det är bara ett neutralt konstaterande av fakta. Utländskt behöver inte vara synonymt med dåligt. Man behöver inte lägga in en värdering i det. Jag personligen skulle säga att det finns etniska svenskar, assimilerade svenskar och svenska medborgare. Räknas alla dessa som svenskar? Nja, etniska svenskar och assimilerade svenskar kan räknas som svenskar. Men svenska medborgare behöver inte nödvändigtvis vara svenskar. Om jag flyttar till Japan så blir jag inte japan. Men ifall man har svenskt medborgarskap så är man svensk. Punkt. Så enkelt är det bara. Okej. Okay. Så ifall jag flyttar till Somalia så blir jag alltså en somalier. Det här är alltså ansiktet av en somalier. Blek hud och blå ögon. Det är så här en somalier ser ut. Det jag finner så provocerande med den här alldeles för öppna definitionen av svenskhet är att den är kränkande och rent hyckleri. Sättet som vissa människor pratar om svensk kultur och svensk identitet på är vidrigt. För om de hade pratat om något annat lands kultur på det jävla viset och sagt att er kultur är tråkig, ni har ingen identitet, vi ska komma och berika er. Då hade man kallat den personen för ett kolonialt rövhål och anmält dem för hets mot folkgrupp. Vissa människor går till och med så långt som att påstå att det inte ens finns något etniskt svenskt. Detta trots att nationens encyklopedia, kanadensiska staten, amerikanska CIA och Princeton University hävdar motsatsen. Att det faktiskt finns etniska svenskar. Så enligt svensk PK-logik så kan du alltså inte vara etnisk svensk i Sverige. Men du kan vara etnisk svensk utanför Sverige. Vad är då jag för någonting?
Om jag skulle tvingas ge en benämning så hade jag väl kallat mig själv för bosniersvensk. Många invandrare har tillgång till två länder och två kulturer. Så jag tycker faktiskt det rimligaste man kan kalla sig själv är just blandningen som man är. Istället för att påstå att den blandningen är hela svenskheten. Allting är inte svenskt. Och om du inte fattar problemet med att sätta en alldeles för lös definition på svenskhet, åk till Turkiet eller Bosnien och framför samma resonemang om deras kultur och se hur de reagerar på det. Problemet när man sätter en alldeles för lös definition är att man då upplöser begreppet helt och hållet genom att påstå att allting som gör begreppet till vad det är inte är ett dugg annorlunda från allting som inte gör begreppet till vad det är. Det finns alltså inget som gör ett folk unikt och inga skillnader inom kulturer existerar. Det är vad man påstår. Varför insisterar du på att hålla isär svenskar och invandrare? För att just eftersom etnicitet inte spelar någon roll så kan man säga att någon inte är svensk utan att mena något illa med det. Det är en trivial detalj som inte avgör människovärde. Du är alltså en större rasist än vad jag är. För jag kan erkänna att någon inte är svensk utan att tycka det är något fult man inte får säga. Folk diskuterar på fullt jävla allvar om Zlatan är svensk eller inte. Och det är en löjlig fråga. Så kallade antirasister som vill kalla alla invandrare för svenskar menar på något sätt att svensk är den ultimata titeln man kan få som människa. Implicit så menar de att svenskhet är ett mått på människovärde och att det är bäst att vara svensk. Det är väldigt konstigt hur vissa människor tar för givet att alla som bor i Sverige vill vara svenskar. Varför skulle invandrare inte kunna vara stolta över sitt eget ursprung och ändå samtidigt respektera Sverige som land och anpassa sig till det svenska samhället? Att vara en god, civiliserad, förståndig människa är någonting man kan vara även om man inte är svensk. Man behöver inte vara svensk för att kunna bidra positivt i sin omgivning. Man behöver inte vara svensk för att kunna ha sin plats i Sverige. Det vore tråkigt om alla vore precis likadana. Och variation är en bra sak. Men nej då. I Sverige måste man vara svensk vare sig man vill eller inte. Det är resonemanget som PK-journalisterna på Sveriges största skittidningar har. Sverige behöver inte en jävla ocean med folk som alla tycker och tänker precis likadant om allt möjligt. Äter samma mat, klär sig likadant, beter sig likadant. Variation är positivt så länge variationen är positiv. Variationen ska inte bestå av respektblattar, könsstympning och muslimsk fundamentalism. Om du vill ha mångkultur så får du faktiskt sköta om den också och våga utöva kritik mot de negativa delarna som finns i olika kulturer. Oavsett vilken kultur vi pratar om. Om feminister ska kunna ifrågasätta svensk våldtäktskultur så ska man fan kunna ifrågasätta utländsk hederskultur också. Det är orimligt att anses vara okej att kritisera kultur så länge vi bara pratar om Sverige. Det mest absurda med de här PK-människorna är att de tror att de gör någonting gott. Men det enda de förespråkar är falsk tolerans och falsk inklusivitet. Det vi borde lära ut är att det är okej att vara en invandrare i Sverige. Inte någon slags superneurotisk skitnördig klängighet där man håller på att få ett nervöst sammanbrott bara för att man är så rädd att bli kallad rasist. Du är visst svensk! Du är visst svensk! Du är visst svensk! Ja, det är du! Ja, det är du! Ja, det är du! Ingen ska ta svenskheten ifrån dig! Ingen ska ta svenskheten ifrån dig! Nej, du är inte svensk. Men vet du vad? Det är helt okej. För det kan vara kul med några afrikaner här också. Så länge de inte skär sönder fittorna på sina barn. Jag är italienare. Åh, vad charmigt. Jag är kines. Gud, vad spännande. Jag är svensk! Det finns inget svenskare än smygalkoholism. Vad är en svensk? Vad är en svensk för något? Definiera svensk! Definiera svensk! Vad är en svensk då? Du är rasist! Du är rasist! Hur vågar du utesluta någon? Rasism handlar inte om att det finns skillnader. Rasism handlar om att inte kunna tolerera skillnader. Och därför så tycker jag det är viktigt att vi håller fast vid att det finns olika kulturer och olika etniciteter.
För vad är det för slags samhälle man skapar ifall man inte vill lära folk att tolerera skillnader? De här PK-människorna försöker ta genvägar till tolerans genom att påstå att allting skulle vara svenskt. Men det som händer då är att man bara skapar illusionen av tolerans. Man skapar inte tolerans mot det som är annorlunda. Istället så försöker man förstöra det som är annorlunda genom att lumpa ihop det under samma begrepp. Och då lär sig inte människor att tänka, det finns vi och dem. De är annorlunda. Men det är okej så länge de inte är rövhål. Det enda de lär sig är att svenskt är bra, allt är svenskt, allt är bra. Ifall man vill bygga upp tolerans och bekämpa rasism så får man göra det på stabila grunder och logik som håller. Att påstå att det inte finns etniska folkgrupper är inte hållbar logik. Man försöker sudda ut den svenska identiteten i ett tarvligt ogenomtänkt försök att bota rasism. Det här försöket till att urvattna begreppet svensk är folkmord på ett mentalt plan. Det är inte folkmord i termer av fysiskt våld. Snarare så försöker man utplåna den kulturella identiteten som är en svensk på en intellektuell nivå så att det till slut inte ska existera några svenskar eller svenskhet. Man försöker förstöra en viss kultur. Jag tror inte på nationell identitet eller nationalism. Jag tycker det är substanslösa, triviala begrepp. Och jag har inte mycket till övers för någon kultur överhuvudtaget. Men om det är någonting jag inte tål så är det renodlad idioti, faktafel och mobbning. Jag är inte särskilt förtjust i etnisk rensning, vare sig det handlar om bosniska muslimer, kurder eller etniska svenskar. Att påstå att det inte finns något svenskt eller etniskt svenskt är en önskan att förstöra den svenska nationella identiteten. Och varför skulle man vilja förstöra den nationella identiteten? Vilka är det som vill förstöra den?